Jag tycker det är en intressant fråga och tyvärr den här frågan är rätt så, jag skulle säga den är rätt så snäv, för att sen att man likställer integration med jobb är att ta hela den här, och jag skulle gärna prata om inklusion, hur man blir integrerad i samhället, och visst är jobb en viktig del. Men jag tycker också det speglar sån, väldigt sådana oreflekterande kommentarer från vissa politiker som har det nästan som en botemedel för alla slags social exklusion. Och jag tycker att inklusion är mycket bredare. Den har sociala, ekonomiska och sen andra slags aspekter som jag tror den här diskursen om jobb och integration, det är lite mer alltid den här attityden från vår sida. Hur kan de hjälpa oss? Eller till och med vilka slags luckor kan de fylla i vårt arbetsliv? Jag tycker det är en fel inställning, för att beröva migranterna själva sin expertis, sina skills, och för att berätta det här kan vi göra, och istället för att det här behöver ni. Och jag tror inte att någon blir integrerad bara av att ha ett jobb. Det finns ju massor med exempel. Till exempel samma sak med språk. Språk är inte nyckeln till inkludering. Det är en viktig, jag skulle säga det är en viktig del av hela det där pusslet, men definitivt inte det enda.